När ska man använda blinkers? Blinkers, eller körriktningsvisare, sitter på utsidan av bilen för att göra det lättare att vara tydlig i trafiken. Både för dig att visa vad du tänker göra, men också för att du ska kunna läsa av andra trafikanter. Enligt lag finns det 4 tillfällen du måste använda blinkers. När du ska vända, exempelvis på vändplan. När du ska svänga i en vägkorsning. När du ska starta från en vägkant. När du ska byta körfält eller i övrigt flytta fordonet i sidled. När ska jag blinka? I god tid innan, så att du visar för dina medtrafikanter var du ska svänga utan att det kan misstolkas. Ju snabbare du kör, desto tidigare bör du börja blinka för att ge dina medtrafikanter en chans att öka avståndet och anpassa sin körning. När ska jag inte blinka? Det står ingenting i lagen om att du inte får blinka när du kör, men du får samtidigt inte förvirra eller blinka onödigt länge. Så länge du är tydlig mot dina medtrafikanter med vad du avser att göra, så kommer du lära dig med tiden vilka situationer där blinkers underlättar och när det är överflödigt. Det finns däremot vissa situationer som du kan lära dig av redan nu. I vanliga fall ska man blinka i god tid innan man ska svänga, men inte om det kan misstolkas. Det kan vara om du ska svänga i en korsning och börja blinka, och att det mellan dig och korsningen finns en angränsande väg. Då kan dina medtrafikanter tolka det som att du ska svänga in på den första vägen och inte i korsningen. Försök därför att blinka i god tid innan du svänger, men först efter du har passerat eventuella angränsande vägar eller korsningar. Om du ska stanna vid en vägkant behöver du inte blinka. Och om det är i anslutning till en korsning bör du inte göra det om det kan uppfattas som att du ska svänga. Det gör det svårt för bilar bakom dig att läsa hur du ska köra och hur de bäst kan anpassa sin körning efter dig. Det du kan göra istället är att signalera med bromsbelysningen att du ska stanna. Placera dig närmare kanten och sakta ner tills du stannat. Tänk på att du å andra sidan behöver blinka när du ska köra ut från vägkanten igen. Andra situationer. Cirkulationsplats. Vissa blinkar vänster redan när de kör in i cirkulationen. Det är du inte skyldig att göra, men det kan underlätta för trafiken. Däremot är du skyldig att blinka när du ska byta körfält i cirkulationen eller köra ut. Se vår video om cirkulationsplats, där vi går igenom varje moment för sig. När du kör på motorväg. Blinka inte förrän du vet att du har tillräckligt stort avstånd till fordon i andra körfältet. Titta över axeln när du blinkar. Om du vill byta körfält och ser att det ligger en bil tätt i det körfältet, eller om den kommer med hög hastighet, så är det oftast säkrare att låta den bilen passera istället för att blinka och slänga dig ut så att bilen behöver göra en hastig inbromsning. Å andra sidan så kan du när det är tät trafik på vägar med fler körfält, som motorväg, blinka för att visa att du vill in i nästa körfält. Då ser medtrafikanter att du vill byta körfält och gör oftast plats så att du kommer in. Försök att matcha hastigheten med körfältet du vill in i och håll en rak kurs utan att vingla. Då kan du köra parallellt och blinka tills en lucka öppnar sig. Kolla döda vinkeln innan du svänger för att vara säker på att du inte missat något fordon. Detsamma gäller om du ser att någon i körfältet bredvid blinkar.
Om du då saktar in och gör plats för den bilen så kommer trafiken att glida på smidigare och säkrare. Vid hinder på vägen. Om du kör på en väg som har ett hinder, exempelvis en bil som står med varningsblinkers eller ett föremål som ligger på vägbanan, förväntas du använda blinkers. Dels för att varna medtrafikanter om att det kommer ett hinder, men också för att vara tydlig med vad du tänker göra. Oavsett om hindret gör att du måste köra över i motsatta körfältet eller inte, måste du kontrollera din omgivning och ha uppsikt innan du blinkar och kör.